Då har vi slutligen Aria C, så jag skriver den. Oj, nu händer någonting med mitt papper igen. Sådär. Aria C. Så då är det integralen från pi till 2pi. Och nu är det positiva svaret som jag är intresserad av, för det här. Sinus x kommer bli en negativ integral eftersom att jag har funktionen på undersidan av x-strecket. Så där, det här blir fortfarande minus cos x pi till 2pi. Så sätter vi in 2pi först, så får vi minus cosinus 2pi och så sen är det minus. Sen är det minus igen och så sen är det cosinus för pi. Så där. Cosinus 2pi, det är ju detsamma som cosinus 0 som är 1. Nu ska vi se, nu ska det stå 2pi här. Parentes 2pi. Så där, det är 1. Så minustecken före, så det blir då minus 1. Minus minus är plus och cosinus pi, det är minus 1. Så det här är lika med minus 2. Och på samma sätt som tidigare så är ju arean det positiva värdet. Så här har vi då minus 1 plus minus 1. Så area c är det positiva talet till integralen. Det vill säga två area enheter. Så svar C är lika med två area enheter. Stort. Sådär.